Du gav mig svek. Du gav mig kärlek. Jag heter Robert Kunkel och kommer från Norrköping. Är sång- och showartist. Så på fritiden då. Jag är ju född och uppvuxen i Nyköping, så att jag är ju sörmlänning från början. Jag ville göra något nytt och börja om lite igen. Så, med nya bekantskaper, nya vänner och hela den biten då. Så då flyttade jag till Norrköping 2013. Och först började jag faktiskt plugga, gjorde jag. På komvux då, lite så här. Bara för att fördriva tiden lite i början. Men sen fick jag ett erbjudande om att söka till en showgrupp då, i Norrköping. Då ville de ha liksom nya dansare till deras burleskshow där. Så då tänkte jag, ja men gud, det här var ju spännande. Liksom. Det har jag aldrig hållit på med förut. Så det var ju helt nytt. Men inte nog med det, jag sjunger ju även i en grupp också. Har jag gjort sedan 2013. En lokal grupp då från Norrköping. Och vi heter ju Splendor 4, heter ju vår grupp. Men vi är bara tre. så vi sjunger och spelar. Vi kör gitarr och lite slaginstrument då. Samtidigt som vi har bakgrundsmusik då. Vi övar ju med gruppen faktiskt varje onsdag på Kulturmix då. Vi har ju lokal där så att, som vi brukar repa då. Vi har ju vår utrustning där också. Så att då träffas vi i gruppen då. Så kör vi igenom lite låtar, lite nya och sådär. Ja, vi peppar varann lite grann. Så säger vi åt varann vad vi ska tänka på och inte tänka på. Eller om vi ska sjunga den låten eller inte ska sjunga den låten. Uppträden på gator och torg. Vi kör ju på olika event som arrangeras runt om i Östergötland. Vi har kört på olika uteställen, bröllop, begravningar, alltså, och privatfester då. Så att vi får ju bokningar då. Så att, och det här är ju lite så här extra inkomst då, för vi tjänar ju lite på det, det gör vi ju då. Men ja, senast jag hade ett sånggig var ju på min väns begravning som var i januari i år. Så då körde jag sjunga för henne då. Just nu så försöker jag hitta ett jobb, alltså det är heltidsjobb. Det är det jag försökt att göra nu den senaste tiden. Men det har inte gått så bra. Och nu går det ännu sämre med virustiderna. Nu är det ingen som vill liksom anställa eller något sådär. Det är jättesvårt. Men jag har ett bokat gig i alla fall. Men det är inte förrän i december. Då ska jag sjunga på ett bröllop i Katrineholm. Med i alla år egentligen. Men det är väl inte förrän nu senare år egentligen som det har blivit mer seriöst. Så att det har blivit någonting bra av det, om vi säger så. Så att
Man kan väl egentligen säga från 2013 så har det ju bara blivit bättre och bättre, helt enkelt. Så, med sång och musik och uppträdande och allt sånt. Då. Så att, ja, det har varit kul. Väldigt intensivt också. Alltså, det har hänt mycket på kort tid, tycker jag. Sen har det bara rullat på liksom, och man har träffat nytt folk och man har fått olika uppdrag och sådana saker. Så att det har varit jättekul. Så.